Jag ska vi se. Så, jag satte en ganska, vad ska vi säga, ambitiös undertitel på den här. Conny pratade om att han var lite nördig. Jag kan säga att jag är nog nästan ännu mer nördig, fast åt helt andra hållet. Jag kommer inte prata dugg om teknik. Så ni som tycker allt annat är ointressant, håll för öronen, skulle jag säga. Jag ville kanske börja med att säga då, inom HSA som har jobbat med de här frågorna i 20 år, så har vi långt ifrån alla svar. Men vi har lärt oss en hel del, av både av det vi har gjort bra och inte minst av alla de gånger vi har gått på pumpen. Så lite erfarenheter utifrån 20 års arbete med federativ attributhantering. En väldigt kort visning av vad det är vi håller på med idag. Det här är HSA, eller var HSA för ungefär en månad sedan, när jag satte ihop den här federationen. Det händer otroligt mycket, och de här siffrorna, för att hålla dem uppdaterade, behöver jag uppdatera dem ungefär en gång i månaden. Det här är väl någonstans frågan. Hur kan HSA faktiskt överleva i 20 år och fortfarande vara användbar? Jag har inte alla svar. Jag har också uteslutit en hel del svar, och jag kommer inte att prata teknik. Men några såna här nyckelpunkter som jag skulle vilja peka på i alla fall. Den första handlar om: vem är vi till för? I vårt fall är vi framförallt till för landsting och kommuner. Det är viktigt att veta att det finns något som heter kommunalt självstyre, och som gör att vi inte kan peka med hela handen i väldigt många frågor. Att det finns ett slagsmål om skattemedel som gör att vi kan inte lägga pengar på vad som helst och hur mycket som helst. Vi behöver vara medvetna om de lagar och regelverk som styr det område som vi stödjer. Jobbar man med HSA blir man expert på allt ifrån patientdatalagen och personuppgiftslagen till vilket telefonnummer man ska ringa för att ändra sitt tilltalsnamn i folkbokföringen. Om det är någon som undrar över det kan ni komma till mig sen. Men en av de viktigaste sakerna tror jag ändå, som jag vill trycka på, som jag tror faktiskt att SLL och även Stockholms stad var inne lite grann på, informationsägarskapet. Det är väldigt viktigt att det är tydligt. Vem är det som ansvarar för att informationen är korrekt? Vi har valt en modell med lokalt ansvar, och faktiskt någonting som jag skulle rekommendera. Det är bara att titta på erfarenheter man själv har kring: hur många projekt har jag på projektplatsen som jag inte är aktiv i längre? Utan att faktiskt jobba mycket mer lokalt ansvar för informationen. Så, vi har något som heter HSA-policyn. Det är ett av de viktigaste instrument vi har. Vi har försökt över åren att göra det tydligare och tydligare. Och det är också så att ska man finnas med i HSA, då behöver man skriva på och tala om att vi kommer att följa det här gemensamma regelverket. Det är jättebra att man skriver på det. Men det vi verkligen har som erfarenhet är att det är ingen idé att skriva på det och sen lägga det i en byrålåda, för då har man glömt det efter en vecka. Utan också att vi har en aktiv uppföljning av att regelverket följs. Vi jobbar med revisioner, men vi jobbar också med lite andra roligare grejer, tycker jag då. Vi jobbar en hel del med kommunikation kring regelverket. Vi har nätverksmöten, men också lite sån här kunskapsquiz. Vinn biobiljetter om du kan svara på alla frågor kring HSA-policyn. Att jobba på lite olika nivåer för att hitta motivet, för att veta varför också man ska jobba med regelverket. Det här var, jag tror att det här var Staffans favorit av mina specifikationer, specifikationer, specifikationer. Vi tycker att vi är jättetydliga när vi skapar våra värdemängder, och sen visar det sig att man har två helt olika tolkningar av vad betyder ljusterapi. Är det en behandling för psoriasis eller är det en behandling inom psykiatrin? Där har man lite olika synpunkter. Bara vi är överens om vad vi menar, får vi använda vilket ord vi vill. Men vi måste veta vad vi menar när vi säger någonting. Och också på nivån, hur skriver man ett personnummer? Ska det vara med sekelsiffra? Ska det vara plus och minus för att tala om vilket sekel vi rör oss inom? Hur skriver man ett telefonnummer så att alla kan tolka det på rätt sätt?
Så. Det finns mycket sådana spännande saker. Inera.se/HSA om ni vill gå in och titta. Men det räcker inte bara att specificera en gång, utan vi måste faktiskt se till att det här underhålls över tid också. Vilka nya och förändrade behov kan vi behöva lösa av den här gemensamma grunddatan som vi behöver dela? Vårt schema ändras 2 gånger per år och det är ibland nästan lite för lite kan man tycka. Vår omvärld förändras och då behöver vi göra det också. Men alltid för att prata informationskvalitet måste man se till att man använder informationen. Det är jätteviktigt. Använder vi inte informationen då kommer den inte underhållas. Nu är det så att står ett felaktigt telefonnummer till en vårdcentral i HSA då kommer det arga användare på 1177 och säger att det här funkar inte. Och då får vi det ändrat och förhoppningsvis har man lärt sig till nästa gång att okej, det går inte. Vi måste se till att det här hänger med tiden. Men det finns också en fara i det när man låter var och en definiera själv hur man ska upprätthålla informationen. Därför är vi ganska noga med vår behovsinventering. Se till att vi kan uppfylla de behov som finns både hos våra informationsägare och brukare av informationen, befintliga och nya, så att allt det här funkar tillsammans. Ja, inte katten är det enkelt och inte katten är det gratis, skulle jag vilja påstå. Så vi lägger ungefär 1,4 miljoner på enbart förvaltningen av schema och värdemängder i stort sett. Och vi lägger någonstans runt 600-700 000 på våra revisioner enbart. Så att ja, det kostar, men det är värt det. De här 8 punkterna, det ser du som för andra som börjar jobba med de här frågorna, att det här är liksom nödvändiga punkter som alla kommer springa på i större eller? Ja, faktiskt. Och jag skulle säga att de åtta punkterna där vi har slarvat, där har vi fått det i ändan sen, faktiskt. Så att jag skulle säga att det här är viktigt. Sen är det inte allt. Och det löser inte alla våra problem, men det löser en hel del. Hur är ni organiserade? Vi har en förvaltning på Inera AB, en central förvaltning som jobbar just med det gemensamma och förvaltningen av regelverket. Däremot så beslutar inte Inera vare sig om regelverket eller om utlämnande av information eller anslutning av nya organisationer. Utan där har vi representanter för informationsägarna i vår förvaltningsgrupp som gör det. Om någon vill ha ett nytt attribut, kommer de till er eller säger ni att nu är det fullt? Oftast så kommer de till oss och det hanteras och just vägs emot det som redan finns. Kan vi uppfylla behoven i alla fall? Ska det finnas här? Behöver vi ha? Och vad betyder det egentligen? Så, vad menar vi? Jag vill ha in skostorlek. Vad betyder det? Vilken typ av skostorlek? Vad ska du ha informationen till? När ska den användas? Behöver det finnas för alla? Är det någonting vi bara behöver veta när det gäller läkare eller när det gäller administrativ personal? Eller så. Finns den att hämta någon annanstans? Det är också en väldigt relevant fråga att ställa sig i det sammanhanget. Tack. Har vi någon fråga? Nej. Alla förstår vikten av attributhantering och tack. Och du nämnde det kommunala självstyret, så att får vi höra en representant från det kommunala självstyret hur man ser på detta. Mats, ja. Välkommen. Tack. Ja, man trycker bara på den här. Ja. Mats Ganström heter jag, vilket man kan läsa där också. Och jag jobbar som verksamhetsarkitekt i Västerås stad och har ett antal år då jobbat med identitetshantering och även nu varit inblandad i olika grupper kring federationen och standardisering kring det. Jag har bland annat sett mig i arbetsgrupp 4 i TK450, den grupp som då har tittat på attributering utav de attribut som då ska kunna delas via Saml 2-intyget. Vi i Västerås håller nu som bäst på att utarbeta en arkitektur där vi kan mäta upp då skolfederationen att gå in
som medlemmar. Ingen kommer att behöva märka så mycket av det vi gör egentligen. Men bakom kulisserna så kommer vi att sätta upp en filterfunktion, skulle man kunna kalla det för. Där vi styr vilka attribut vi delar med olika aktörer. Och vi bygger det här på den andra benen av OIC-standarden som innehåller SAML. Och det är SACML. Och en ABAC-funktionalitet. Så. Det här, när jag fick höra 7 minuter tänkte jag så här, det är inte mycket tid, så jag skalar ner det. Så jag egentligen visar jag toppen utav isberget, inte bara där, jag visar ena hörnet utav toppen utav isberget. Och för att göra någonting som är oerhört mycket mer sammansatt och komplext, enkelt, så jag tänkte visa då den målbild vi har för det vi skapar idag. Och tanken är att vi ska försöka professionalisera hanteringen av de här komplexa frågorna som lagen om offentlig upphandling, personuppgiftslagen, krav som vi har lokalt vad det gäller förvaltningsetablering. Alla såna här saker vill vi professionalisera. Samtidigt som vi vill lyfta ut det essentiella valet, alltså vilka läromedel ska vi använda i undervisningen till skolorna. Idag fungerar det nog så i de flesta kommuner, eller väldigt många kommuner i alla fall, att man upplever som väldigt krångligt att göra saker the right way. Många på skolorna, när man överväger många gånger att upphandla läromedel, så tycker man att koppla in experterna eller gå till upphandlingsenheten med det här. Det gör att det blir dyrt och tar tid, och det är mycket enklare att liksom bara köpa. Vilket också ställer till problem. Vi bryter regelmässigt mot lagar. Vi kan inte köpa någonting i läromedelsväg med mindre än att vi faktiskt bryter mot lagen om offentlig upphandling. Så som det ser ut. Tanken är att vi ska etablera en tjänstekatalog genom att låta de som är bäst lämpade att jobba med upphandling och förvaltningsetablering, säkerhetsfrågor etc. jobba igenom ett antal avtal. Här skulle vi kunna tänka oss att ha i princip alla tjänsteleverantörer i landet i den tjänstekatalogen. Men bara för att man finns i tjänstekatalogen innebär det inte att vi har gjort en affär. Utan att det finns i tjänstekatalogen innebär bara att vi har styrt upp alla regelverk kring tjänsten i vår kommun. Den andra delen i det här är då metakatalogen. Och där har vi sedan tidigare en ganska god kontroll och ett ganska hög kvalitet på vår användardata. Vi kommer att vidareutveckla det här nu, och vi kommer ha redan gett namnet IOR, vilket står då för identitets- och relationsdatabas. Som då kommer att ingå som en del i det här konceptet. Och tanken är som sagt att en beställarorganisation utser en beställare, tilldelar ett ansvar, vilket är då kommunspråk för kostnadsställe. Beställaren har då pekat ut en tjänst, talar om vilken målgrupp som ska ha det här. Och det kan vara en hel skola, det kan vara en klass, det kan vara en undervisningsgrupp, det kan vara en enskild elev. Det här genererar då en beställningsrad, och med den beställningsraden så har vi egentligen fångat det som är svårt att fånga, nämligen valet av läromedel. Det som händer därefter, både vad det gäller ekonomihantering, beställning till tjänsteleverantör och våran accesskontroll, kan vi automatisera med utgångspunkt ifrån vad vi har kommit överens om i avtal, vilka regler vi knyter till vissa grupper och den beställningsrad som vi nu har kombinerat. Jag behärskar inte det. Det är det. Ja.
jag är i botten bibliotekarie. Och jag vet att ska vi hålla reda på komplexa sammanhang så behöver vi ha representation i våra nät. Och som bibliotekarie så vill jag gärna associera till de här korten. Vi håller reda på böckerna i ett bibliotek genom att vi upprättar poster. En gång i tiden gjorde vi det på det här viset. Noterat exemplarinformationen som är skriven på baksidan. Man har ju gått vidare och nu gör vi det här i datorer. Fortfarande en post till vilken vi knyter information om just den här boken. När vi tittar idag på läromedelsmarknaden. Ni som inte finns representerade här nu får inte bli förläsna. Men det är inget fel på de här katalogerna. Men de spretar och ser väldigt olika ut. Vad jag vill dra en lans för, det är att vi tillsammans sätter oss ner och tar fram någon form av standardiserad representation. Alltså en post som vi kan föra in i en tjänstekatalog. Så att vi sen kan knyta annan information till det. Alltså det handlar om att kunna, precis som vi kan representera våra användare, så måste vi också kunna representera våra tjänster. Och därför att vi ska kunna säkra vår IT-miljö, se till att vi också följer lagar och policies, samtidigt som vi då vill göra det lätt och smidigt för lärare och andra användargrupper att göra de avrop de behöver och låta proffsen ta hand om lagar och säkerhetsfrågor. Tack. Ja, fantastiskt. Ett stort arbete för Västerås stad. Är ni ensamma eller har du lyckats få andra intresserade att titta på de här sakerna? Vi har ett gäng hangarounds, ska man säga. Vi samarbetar med Karlstad bland annat och har även upparbetade kontakter med andra kommuner. Eskilstuna, Gävle, Sundsvall. Men jag tror de väntar lite på oss här. De vill se hur det går för oss. Och när kommer man se några konkreta? Vi kör en POC nu i december. Mm. Men den POC:en kommer liksom inte att visa någonting på ytan, utan det kommer att bli egentligen mer för att se hur de här olika komponenterna i ABAC-lösningen kommunicerar med varandra. Att det faktiskt flyter på som vi har tänkt oss. Men och funkar det och vi får fortsatt finansiering så räknar vi med att vi ska kunna ha någonting upp 2016. Och även fast det här scopet är hela kommunen så avser vi att börja med Skolfederationen. Det är liksom där vi först kommer att applicera det här. Ja, jätteintressant. Så. Tusen tack. Tack. Vår nästa talare, det handlar då om tillit. Och Lennart, finns du här? Ja, där är det. Hej Lennart. Förra året kan du säga att då berättade Svamid lite om deras tillitsarbete och man har jobbat då med AL1. Och nu är det då Sambi som har gjort något det här året. Så att, Lennart. Tack. Är det jag som ska trycka? Nästan alla talare här idag har i alla fall nämnt ordet tillit. Och jag tänkte att vi fördjupar oss i det. Och då kan vi undra, vad är tillit? Och det är inte så här himla lätt att definiera tillit. Men det här tycker jag är en ganska bra definition. Vi kan ha tillit till någonting, någon, utan att vi nödvändigtvis har full information om den. Och det gäller ju väldigt mycket i en federation. Vi har tillit till varandra utan att alla behöver känna till allt om alla. Men den här tilliten, som att jag litar på HSA och Inera, det baseras ju inte på att jag har en känsla av att Enrica är en bra tjej. Utan att en välgrundad tro på att det är vissa principer som är uppfyllda när det gäller säkerheten. Och den här är bra. När det gäller Sambi. Så pratar vi om nivån, LOA 3, tillitsnivå 3.
och det är det som gäller, i alla fall tills vidare. Det finns en öppning för något annat. Detta gäller för identiteter. Men motsvarande gäller även för attribut, behörighetsstyrande attribut som Erika pratade om, och tjänsteleverantörer. Hur uppnår vi det? Vad vill vi uppnå? Jo, vi vill uppnå säkerhet baserat på hot. Och i dagens samhälle så är det inte svårt att inse att hot är ju någonting som faktiskt är dynamiskt och ändras. Det är de omvärldens hot och egna hot också för den delen. Och våra egna sårbarheter. Det ska vara en grund för säkerheten. Det som också ska vara grund för säkerheten, det är informationens känslighet, skyddsvärdet i den. Och då uppskattar jag när Tommy tog upp att poängtera det här med informationsklassificering. För det är ju egentligen ett hantering av känsligheten hos information. Och det som ska vara styrande, det är ju det som Conny tog upp också. Det kan ju vara känsliga signeringsnycklar. Ja, det måste ju styra säkerheten. Hur känslig är den informationen? Hur ska vi hantera den? Och också kraven på tillit. Vilken tillitsnivå pratar vi om? Det ska, och detta ger rätt säkerhet. Hur uppnår vi då det? Ja, det här är ju egentligen alla som har jobbat med säkerhet känner igen det här. Kedjan av riskanalys. Vi hanterar våra hot och sårbarheter och ser vad skapar de för risker och så värderar vi dem. Utifrån det skapar vi säkerhetsåtgärder. Vi inför skyddsåtgärder för att hantera våra risker. Och det är bra. Men vi måste också visa att vi gör detta, det vill säga vi gör en intern revision. Och den här kedjan, det här är ju grunden för säkerhetsarbete. Och det här är ju bekant för alla. Och tittar man i internationella standarder som 27001 så står det precis så i de första kapitlen. Så här ska ni göra. Och det här i Zambis del har resulterat i det här kravet. Kan ni som sitter där bak läsa detta? Någon nickar i alla fall. Det här är det centrala kravet till tillitsramverket. Krav A. 4A står för generella krav för alla. Och det här står egentligen, jag har rödmarkerat det viktigaste. Det står kedjan riskanalys. Ett strukturerat säkerhetsarbete baserat på 27001. Och där står en liten intressant passus efteråt. Eller motsvarande. Och jag kan slå vad om att vi aldrig kommer att få in något eller motsvarande. För det finns inte. Utan gör man ett sånt här strukturerat säkerhetsarbete, då är det baserat på 27001. Och det är det här vi pratar om, LIS. Och där finns det ju det är det här som gäller. Det vi kan titta, ja, och sen fortsätter med intern revision som ska göras. Och det här är någonting som upprepas kontinuerligt. Det vi kan titta på, ja, det var en intressant sak som jag tänkte ta, apropå det Robert sa här i början. Det står inte medlem ska ha, utan det står betrodd part ska ha. Och det där ändrade vi från medlem till betrodd part för att just ta upp det du tog upp. Nämligen, vad kallar vi en leverantör till en tjänsteleverantör till exempel? Kommer ni ihåg den här listan som Robert hade första föreläst? Han är ju inte medlem, Tito i det här fallet, utan han är en leverantör till en medlem. Alltså får vi prata om en lite större begrepp, betrodd part. Vad är fördelen med den här ansatsen då? Att säga att ja, vi ska göra det här säkerhetsarbetet för att få rätt nivå på säkerhet. För att få rätt nivå på tillit. Jo, Zambi består av olika roller. På det här sättet kan vi få rätt skyddsnivå för alla roller i Zambi. Vi kan också hantera att vi får en konsekvent skyddsnivå för alla. För när vi blir fler än fyra medlemmar så det ska ju gälla samma skyddsnivå för alla, samma säkerhetsnivå så vi kan ha samma tillit till alla, även nya medlemmar, även hundratals medlemmar. För här har vi samma princip för vad ska uppfyllas och samma granskningsförfarande. Och på allra näst sista bilden så tar jag lite mer om granskningsförfarande. Så det blir en konsekvent krav, konsekvent bedömning. Det som är intressant med det här
är att det blir mera, det blir flexibelt på det sättet att det hanterar ju förändringar i omvärlden, det hanterar förändringar i hot relativt snabbt. Gör vi det här på ettårsbasis, som är det vanliga som också står som krav här, så kommer ju förr eller senare förändringen av hot att komma med i detta. På ett enklare sätt än om vi gör alternativet. För ett alternativ till den här ansatsen, att vi baserar på riskanalys, säkerhetsåtgärder, revision, är att ha detaljerade krav. Och det är en ganska bra väg att gå. Ja, det ska du klara. Och det passar egentligen kanske bättre om man pratar kreditkorthantering. Där är det ganska likartad miljö överallt. Det är svårare i en värld där vi har stora landsting och små aktörer och olika roller. Hur får vi ett kravmängd med detaljer att passa alla? Hur får vi med samtliga detaljkrav? Hur får vi med både krav på hårdvara och processer till exempel? Att komma ihåg alla delar. Och inte minst när omvärlden förändras, hur förändrar vi kravmängden? Jag tänkte också nämna det här med e-legitimationsnämnden och säga att det finns ju många olika, eller flera, ett antal olika roller i samhället. En av dem är identitetsutfärdare. Där hänvisar vi rätt upp på det. Det här är det enda speciella kravet för dem. Och då säger vi att ja, ni ska uppfylla e-legitimationsnämndens kravmängd och också granskas av dem. Var står vi då? Jo, det här ramverket 1.3, det är fastlagt och det är det som gäller nu. Och det är lite som Urban sa här att att göra den här första ansökan, det lärde man sig mycket av. Det är samma sak med Sambi. Det har samlats på en hel del erfarenheter och de finns med. De vi har fått så här långt i det här ramverket. Det finns också en självdeklarationsmall som man ska fylla i. Och de som har fyllt i den här tidigare, du hörde lite mutter här. Jag tror det var från Urban. Jag hörde också att det här var ganska komplicerat. Ja, det var en rätt strulig Excel-mall som var inte helt lätt att förstå. Nu är den lättare och med hjälptexter. Så det har blivit. Och det som är nytt nu, det är en granskningsmall. Alltså en checklista med instruktioner för granskare. Hittills är det ju bara en väldigt liten grupp med 3 granskare. Det här ska ju kunna vidgas när det här växer, men fortfarande hålla en konsekvent nivå. Robert pratade om listan över godkända deltagare. Vad är tillit? Vad är det som ger tillit då? Jo, det är, och det här är ganska viktigt, det är en heltäckande säkerhetsåtgärder till en konsekvent och lika nivå. Det får inte vara så att det saknas en åtgärd. Det ska inte saknas en staketspjäla. Men det är också ganska meningslöst att ha en som är alldeles för stor. En heltäckande säkerhetsnivå utan luckor. Det ger tillit. Var du 7? Tack. Jag är rörd av. Tack. Ni som är intresserade av att höra mer, Lennart har ju nu mer en endagars kurs kring Sambis tillitsramverk. Vi byter tema nu lite och ger oss i kast med apphantering. Och 2 presentationer på det temat har jag förstått det som. Så Samuel, ja, du är först. Ska vi våga man använda den eller kan man tycka? Ja, det går både och. Det går både och. Ja, men vad kul. Så, mitt namn är Samuel Ättman. Jag jobbar på Nexus Group som produktägare. Och nu tror jag till och med tog den här sliden direkt. I det jobbet så jobbar jag bland annat med standardisering och kommer i kontakt med vad som kanske kommer hända om ett par år. Det var grymt kul att se den här skimloggan. För det var ett arbete som vi började engagera oss i för ungefär 5 år sedan. Och nu så faktiskt händer det och folk börjar använda det. Det är sjukt kul att se. Så att det jag pratar om idag, kanske faktiskt någon annan kommer då visa loggan på om ungefär 5 år, 6 år eller någonting. Så vi får se om det blir så. Men federering till mina saker, inte riktigt appar, men det man brukar kalla Internet of Things. Så nu kommer vi till ett lite mer tekniskt ämne i ett försök att hålla det hyfsat icke-tekniskt. Men det är svårt att låta bli. Jo, jag får sikta lite. Så, vi vet ju att federationer är överallt. Vi har pratat om dem nu hela dagen i princip. De blir större, de blir fler och så vidare.
Det jag tycker som är väldigt vackert med dem det är att en identitet finns på ett ställe och så kommer jag åt en massa olika saker utifrån den identiteten. Såklart kan man ha identitet i olika federationer, men jag kan gå över landsgränser, jag kan gå över organisationsgränser. Och då är ju målet när vi jobbar med standardisering kring internet of things, hur kan vi då koppla existerande identiteter, få identiteter från de här enheterna och faktiskt fungera med den existerande världen och inte bygga nya silos. Där. Ja, så det var internet of things. Och så nya silos. Och för att göra det så bygger vi på... Jo, men det kan vi göra. Så ska vi, i tanken att vi ska bygga på existerande protokoll så mycket som möjligt. För då protokoll som går i linje. Och det vi kollat på framförallt är OAuth 2. Vilket har blivit väldigt populärt på webben. Ett auktorisationsprotokoll som där man kan tilldela begränsad access till någon eller något. Det har visat sig väldigt passande när vi kommer till use casen för Internet of Things, eller use casen som vi ser dem idag får man väl säga, för att det vet man ju aldrig vad som kommer hända. Men det handlar om att en enhet ska komma åt en resurs på en annan, man ska läsa en tempsensor, man ska skriva ett värde någonstans och så vidare. Ibland använder man sin telefon, ibland är det två stycken helt autonoma enheter som ska kommunicera. Men det faller ofta tillbaka på ett autentiserings- och auktorisationsproblem. Kommunikationsstandarder finns gott om, skulle jag vilja säga. Det finns i alla fall ett par stycken för de här typerna av enheter. Däremot så pratar man ganska så mycket om att det behövs standarder för auktorisation. Och det är det vi jobbar på. Så bara för att vi ska se ungefär... OAuth2-flödena för er som inte tittar på dem varje dag, så har vi då vår klient som vill komma åt en resurs. Den vill begära rättigheter från en auktorisationsserver. Vi har auktorisationsservern som ser till att de delar ut rättigheter till den här resursen. Och den här resursen som faktiskt då tar emot en token som ställs ut och säger ja tack eller nej tack till den. Här är ett intressant steg när vi pratar federation. Vi hörde tidigare om att federation är en autentiserings, ett sätt att autentisera. Och härvid så lämnar OAuth 2 det öppet för olika typer av autentisering. Så att det går ganska så smidigt att koppla in ett nytt flöde där. På samma sätt kan man även koppla på andra sätt. Men idag så tänkte jag vi skulle kolla på det som jag ser som enklaste flödet. Vi har till exempel en klient som är en telefon. För det är det vi har jobbat med när vi satt upp exempel implementationer på det här. Och så har man någon form av enhet. Kan vara en lampa som ska tändas. Men det kan lika gärna vara då en dörr som ska öppnas. Och det är det som, eftersom att Nexus jobbar med både fysisk och logisk inpassering, så passade det oss väldigt bra att sätta upp tankar kring fysisk inpassering när vi kollar på de här. Så jag har bara två exempel. Och i princip alla har ju nämnt Skolfederationen, så jag kan inte vara sämre. Min initiala... Så här ser väl Skolfederationen ut i typ idag. Man har lite skolor som kommer åt lite tjänster i molnet. Men tänk om jag istället är en sån här museepamp. Och så vill jag att eleverna ska komma till mitt museum. Då tänkte jag, men då vore det nice om de kunde med hjälp av sin skolidentitet få tillgång till det här. Och så vidare. Så då skulle man koppla på museerna som servicetillhandahållare och tjänstetillhandahållare i Skolfederationen, och utifrån då de här standarderna vi bygger nu så kan de faktiskt få fysisk tillgång utifrån sin skolidentitet till mina on-premise-grejer, eller vad man ska kalla dem, som inte är digitalt material bara. Mitt andra, det är ju ett... Det här har ni kanske fått om man har beställt någonting och ska ha DHL som leverantör. Då vet ni att då måste man stanna hemma dagen efter mellan 8 och 17. För att garantin är mellan 8 och 17. Och har man ett jobb så passar inte det alltid. Ibland passar det. Och då är alternativet typ så här, skriva på baksidan, sätta den på dörren och så säger man, men du kan lämna grejerna utanför. Jag hoppas att ingen tar dem innan jag kommer hem. I bästa fall kommer han klockan 10:17 och så kommer jag klockan 10:17, så är risken väldigt liten. Här
vore det väldigt nice om jag kunde ge DHL en nyckel. Eller jag ger DHL möjligheten att ställa ut en nyckel som kan användas till min dörr. Och då skulle det kunna se ut så här. Och här har vi lite OAuth2-termerna återkommer. Så att vi ska koppla tillbaka. Så, jag har ett hem. Jag har också en auktorisationsserver som hanterar mitt hem. Den skulle kunna vara i molnet eller lokalt. Och sättet den hanterade på det är att den håller reda på vem som ska ha tillgång till vad. Vem får tända lamporna, vem får öppna ytterdörren. Och sen så ställer den ut så kallade tokens som är signerade och allting efter alla konstens regler. Som gör att mitt hem sen kan ta beslutet och säga men släpp in någon. Så i det här fallet så kommer han med paketet. Nej, det är låst, jag kommer inte in. Och så tar han fram sin nyckeldevice som är en telefon. Där har han en app. Den här mitt hem pekar ut sig. Ja, men du måste gå till min auktorisationsserver för att få det här godkänt att jag ska öppna. Här har jag, när jag antingen jag fick lappen eller när jag beställde, sagt till att ja, men det finns en koppling mot DHL. Jag litar på dem under den här dagen att ställa ut en nyckel till mitt hem. Han får ut, han väljer loggar, gör en inloggning, får ut sin nyckel och kan ställa paketet innanför dörren istället för utanför dörren. Det är lite nice. Det kanske finns lagliga aspekter av det där, men det är i alla fall väldigt trevligt att få det innanför dörren. Jag kan också få en koppling då rent kryptografiskt i princip från hans inloggning hos DHL så att det går att spåra om det skulle hända någonting. Jag vet inte, vad är tiden? Ja, den är slut. Ja, men då hoppar jag den här. Jag har min demosetup som är typ det här. Så om någon vill se den, alltså faktiskt en inloggning med någonting och sen så då med lite blåtandskommunikation får den där att blinka grönt för att indikera att passersystemet släppte in mig. Så se till mig i pausen så sätter vi upp det och ser om vi inte kan få det körande. Nej. Där. Det här är grupperna som vi har arbetat i framförallt. OAuth2, det är liksom grunden som väldigt många står på. COSY är att anpassa tokenformatet till de här enheterna och ACE är standarden som anpassar allt det här för att få ihop det. På samma sätt som OpenID anpassar OAuth2 för inloggning i en federation eller så vidare, så anpassar vi OAuth2 för de här begränsade enheterna. Tack så mycket. Spännande vision. Jag antar att ni alla se det här. Ja, men om fem år. Internet of Things utan den här typen av federation, identifiering, alltså hela den här hanteringen som OAuth ger. Då blir det en silo här och en silo här och det finns ingen koppling emellan dem. Du får ställa ut ytterligare identiteter och så vidare. Så att det vi lobbar för väldigt hårt inom ITF och så vidare, det som min kollega säger, det måste vara ett continuum. Alltså att identiteten måste kunna traversera upp och ner genom alla de här lagren. Och det kommer ta lite tid att få det på plats. Men vad vi ser är nu när vi prövar att implementera det här är att det fungerar faktiskt väldigt schysst. Och kommer vi se en demo så kan man som sagt hugga tag i mig i pausen här efteråt. Vad är ditt nästa steg nu? Vad ser du liksom på din agenda? Vad händer här näst för din del? Är det demo realisera? Ja, det är ju lobba för det här, men också väldigt mycket att engagera oss i standardiseringsarbetet så att det fungerar, den här standarden. Vi ser ju till exempel nu då att Skim 5 år senare faktiskt finns folk som tagit upp det och säger att ja, det här är skitbra. Det kommer en hel lista med nya implementatörer och så vidare. Så att man får se det på en hyfsat lång sikt. Det är inte som att implementera någonting och skicka ut det dagen efter, utan det är väldigt många parter som ska komma överens på det här. Det som är bra är väl att under ITF så samlas väldigt många av dem som faktiskt är stora och har inflytande, så som Ericsson och ARM och så vidare som hjälps åt att få det här till någon form av användbart tillsammans. Okej, men vi håller uttryck efter det här då, ja, kommande år. Det tycker jag låter bra. Tack. Och vi går vidare i programmet. Nu har vi då Grand Old Man i sammanhanget. Roland, du har ju varit med ungdomen. Ja, mycket kvar. Okej,
Just ja. Det. Jag tar fram din presentation om du börjar prata. Ja, det låter bra. För de som inte har träffat mig tidigare, jag heter Roland Hedberg. Anställd vid Umeå universitet. Men jobbar 100% i nationella och internationella projekt. Och sen en tid tillbaka, egentligen de sista 3 åren då, ja, 4 år, har jag haft ett europeiskt projekt som heter Géant. Jag är delaktig i ett europeiskt projekt som Walter nämnde tidigare, Géant. Och där har jag haft då ett delprojekt som handlar just om identity and trust. Och det är alltså, det är vad som kallas för en joint research activity, det vill säga vi tittar på saker som inte finns än, så att säga. Vi ska hitta på lösningar på problem som vi ser idag, men så där liksom inte finns någon lösning. Och gör mycket så här proof of concept implementationer och liknande. Jag har själv då varit inblandad i OpenID Connect standardiseringen de sista 5 åren ungefär. Så att, om ni inte gillar det så är jag en av dem som ni får vara arg på i så fall. Jag är också den typen av person att när jag läste SAML 2-specifikationen då för 8-10 år och inte kunde förstå den, jag läste den 3 gånger, förstod den fortfarande inte, så började jag implementera den. Och det är liksom, jag har nu en implementation då, PySAML som blev tidigare nämnd. Och någon som tidigare pratade om att deras programvara blev nedladdad 6000 gånger. PySAML blev nedladdad ungefär 600 000 gånger. Så att och jag har ingen aning om vad folk använder det till. Absolut ingen aning. En mycket intressant situation tycker jag. Men som sagt, jag har dessutom gjort en egen OpenID Connect-implementation. Förstås, vem har inte det? Jag kommer tillbaka mer till det senare faktiskt. Nu ska vi säga, okej. Tjong, fram och tillbaka. Federationen, den här bilden kan vi direkt hoppa över egentligen. Därför att alla pratar nu om federationer, vad de är bra för och vad de är till för och så vidare. Så att det kan vi skippa. Egentligen kan vi säga också att jag gick någon sorts medelväg här mellan de här keynote speak som har varit liksom och de här talarna. Va? Jag har liksom hälften av bilden, hälften av den här sliden är en bild och hälften är text. Va? Jag vet inte om ni har uppmärksammat det. Liksom, men alla keynote har stora bilder och så vidare. Men de här som pratar här, de har text. Massor. Så jag lägger mig mitt emellan. Dessutom, när det gäller så här så att man vet om att man kommer prata sist på dagen, eller näst sist då, så vet man att folk redan hört allting. Så att det är ingen idé att försöka bestämma vad man ska prata om, utan man får helt enkelt liksom gilla läget. Va? Så får man ta vid där folk inte har, där de har slutat. Så att säga. Så jag kan inte bestämma vad jag ska börja, liksom, vad jag ska prata om från början. Det här är som jag ser ett SAML. Det är liksom gammalt, det är byggt på sten. Det är, liksom, det är stelt. Va? Det här är OpenID Connect. Ni ser liksom hur det fladdrar. Liksom här. Jag tog inte en fjäril för jag tänkte lite mer substantiellt va, än vad det var. Men det är liksom väldigt dynamiskt. Det är liksom så där, byggt på det. Är någon som vet vad det är för typ av fågel? Nej. Det är en dvärgmås. En väldigt väldigt karaktäristiskt, nämligen svart på undersidan av vingarna. Men i alla fall, OpenID Connect är alltså väldigt dynamiskt. Om vi ska ta vidare här, tidigare talare då, så pratar han ju inte om ingenting om hur man satte upp det här liksom, mellan klienten och servern. Och det är ju liksom det som på något sätt är kvar. När man har tagit bort alla de här sakerna som jag som programmerare då, liksom, tycker att federationer, visst man måste göra det, men glöm det, liksom, politik. Processer, allting sånt där som jag pratar om nu. Jag är liksom, hur ser det ut på protokollnivå? Det är liksom det som är intressant. Och här är frågan om då, liksom, hur får jag reda på? Oh just det, jag ska dessutom säga när det gäller terminologi. Att man pratar SAML så pratar man om IDPR och SPR. När man pratar OpenID Connect så är det OP som motsvarar en IDP då, och en RP som motsvarar en SP. Vi har varit ganska stenhårda inom min grupp om det där, för att annars vet vi inte vad vi pratar om när man liksom blandar. Så att, hur får en RP reda på vad en OP kan? Var den finns någonstans, vad den har för endpunkten, vad den har för nycklar och allting sånt där. Va? Det finns alltså ett dynamiskt sätt att få reda på. Det finns ett API. Man går till helt enkelt en endpunkt. Man gör ett HTTP GET.
på en URL och få tillbaka all information som finns då, som, om OP:n. Och motsvarande när det gäller klientregistrering, klienten då, RP:n i det här fallet, säger liksom, så här skulle jag vilja att liksom våran kommunikation var baserad på. Det här vill jag basera den på. Det här är mina endpunkter. Här hittar du mina nycklar. Jag skulle vilja att vi använder de här sakerna. Det finns ju till exempel, liksom, vad ska vi använda för krypteringsalgoritmer? Ska vi använda för signeringsalgoritmer? Massa sådana här saker. Också dynamiskt. Klienten säger alltså, här skulle jag vilja se att det såg ut. Och OP i det här fallet säger, så här ser det ut. Det är den som bestämmer. Så är det ju alltid, va? Så det är liksom det dynamiska då inom OpenID Connect. Men sen är det förstås precis OpenID Connect, precis som SAML, byggdes för point to point. Man har liksom en tjänsteleverantör, man har liksom en identitetsutlämnare. Det är liksom, det är det man har, va. Det här med federationer är ett påbyggnad eftersom. Och då kan man ju antingen bygga de här liksom hus på hus, som man gör i SAML. Det här är förresten Porto i Portugal. Ett mycket gammalt. Så hur gör man då, så att säga? Vad är det för någonting som inte, som jag då som tekniker inte tycker fungerar inom SAML när det gäller liksom att bygga federationer? Och hur skulle jag i så fall vilja göra liksom när det gäller OpenID Connect? Och då är det så här, då måste man ju då titta på det här med metadata. I SAML är det en fil där allting finns samlat. Det är signerat av den federationsoperatören. Och så skickar man runt den där filen. Och den här filen, den bara växer och växer och växer. Va? Vi hade det problemet inom Edugain då, som är en federation av federationer i Europa. Även nu infattar sedan ett år tillbaka USA och så vidare. Att England ville gå med. Och det gick helt plötsligt antalet enheter, alltså IDPer och SPer i metadata, gick från 900 till 1700. Från en dag till en annan. Egentligen från en minut till en annan. Och mjukvaror bara kraschade till höger och vänster. De klarar inte av så många entiteter, va? En och samma metadatafil. Det finns ju faktiskt, implementationer. Gjorda av så att säga, stora mjukvaruföretag som bara klarar en i metadatafilen. Så det var ett problem. Och dessutom då när man får, man ska lägga upp de här vilken IDP ska du använda? Liksom, man har en lista då på 5000 eller någonting sånt där. Så det blir inte så roligt. Ett annat problem med metadata, den här statiska då, man skickar ut den. Man förväntas som SP då att hämta den var fjärde timme eller någonting sånt där. Datat gäller ett antal vissa timmar. Jag vet inte hur det ser ut i era federationer, men om man tittar till exempel på Edugain, hur vanligt är det att man roterar nycklar? Man gör det aldrig i princip. I OpenID Connect, där har man faktiskt antagit att man kommer rotera nycklar en gång per dag. Så att det är liksom en av de grejer som när vi testar liksom de här implementationerna en gång vi testar för. Liksom, klarar ni av att vi roterar nycklar? Är det någon som har en SAML implementation där man verkligen har gjort den testen? Ja, bra! Det är absolut nödvändigt, va? För det måste man kunna göra. Sen är det ju då, så det är liksom ett, som jag ser ett problem då med det här metadatat. Sen är det en annan sak som också är ett problem med metadata, i alla fall som det ser ut just nu. Och det är väl liksom det att vi, nu har vi en hierarkisk struktur när det gäller federationer. Vi har liksom några federationer här nere. Nu, om man tittar på akademiska världen så har vi liksom ett per land. Och så bygger vi ovanpå det så bygger vi en interfederation. Och sen skulle man kunna tänka sig, nu har vi inte tre nivåer, men man skulle kunna tänka sig tre nivåer. Och sen så har vi liksom, inom länderna kan vi ha liksom olika sådana här också när man bygger hierarkiskt. Världen ser inte ut så. Världen ser liksom mycket mer slumpmässigt ut än så. Alltså, men egentligen vill man inte ha hierarkier när det gäller sådana här saker. Utan man vill ha mera liksom web of trust och så vidare. Kunna bygga federationer på det sättet. Så. Vad kommer det att hända inom OpenID Connect? Hur många minuter har jag kommit på mig?
lite snabbt. Okej. Okay. 2 minuter. Bra. Jo, som sagt, jag gör alltså försöker titta framåt och göra saker som man kommer att använda då. Så att OpenID Connect som jag jobbar med då, så har jag jobbat med de här stora spelarna som Microsoft och Google och så vidare. Och de är ju inte intresserade av det här, men så att det blir lite grann att jag får försöka tala om för dem hur de ska göra det här i fortsättningen. Får vi se hur det lyckas med det. Men jag är ganska påstridigt. Jo, software statement innebär i princip att federationsoperatören delar ut ett dokument, i det här fallet är det ett JSON-dokument, ett signerat JSON-dokument som talar om vad den här RP:n får göra, kan göra. Eller för den delen den här OP:n, vad den kan göra och får göra. Så att det första liksom när en RP försöker dynamiskt registrera sig med en OP är att den lämnar över så att säga, det här software statement som en del av registreringsinformationen. Som då säger så att säga, garanterar att den här klienten är någon som du kan lita på. För att vad man vill åstadkomma är liksom det att vi har det här med statisk registrering som är liksom ungefär det som Samuel har nu. Att man lämnar in sitt dokument och så får man signerat. Och så har man dynamiskt, fullständigt dynamiskt, vilket är grunden i OpenID Connect. Vilket innebär att det är anonymt. Du har ingen aning om vad det är. Det finns ingen. Man vill hamna någonstans emellan. Va? Man vill kunna göra det dynamiskt men ändå veta liksom, vem det är ungefär. Så det är den ena grejen vi kommer att jobba med. Det andra är det här att just nu så skickar man datat då, om vad jag kan, vad jag är, som ett JSON-dokument igen, osignerat. Och det måste vi byta då till ett signerat dokument. Och då får man det här problemet då att klienten ska signera ett dokument. Med vilken nyckel då? Och hur får jag reda på den nyckeln? Så det är en sån där grej som vi måste då förmodligen jobba med en typ av fattigmans PKI. Jag har försökt göra allt för att bli av med PKI när det gäller OpenID Connect. Men nu kommer den liksom krypande tillbaka. Va? Så förmodligen är det så att vi måste få en nyckel för federationsoperatören. Eller federationsoperatören måste signera en nyckel som vi använder för att signera den nyckel. Så där va, ungefär. Men vi tror att vi kommer lösa det där. Så vi kommer bygga vår trädgård med stenar emellan federationerna. Så nästa år kanske jag kan komma tillbaka och berätta hur det blev. Spännande, mycket spännande. Tack. Okay. Bara kort fråga. Du har ju pratat lite om det här både för sambefolk och skolfederationsfolk. Och det finns ju uppenbart ett intresse. De ser behovet av alla mobila device som rullar in. Men sen då hittar det här exakt vad är det för typ av pockel något man ska sätta upp för att komma vidare. Har ju då varit uppe. Jag vet inte om du har några mer tankar där. Vad man skulle kunna göra rent praktiskt för att känna lite mer på de här sakerna. Ja, det är ju okej, för att prata i egen sak då. Vi har ju alltså, eller jag och min grupp har byggt en proxy som innebär att man har Saml på ena sidan och man OpenID Connect på den andra sidan. Det finns ju flera sådana proxys som man kan använda. Vi har en och den är förstås bättre än alla andra. Men grejen är ju liksom det att allt sånt här som identitetshantering, som att bestämma att folk är det de säger sig vara, hantera attribut och så vidare. Det är ju ingen skillnad mellan Saml och OpenID Connect. Det enda som skiljer är liksom frontenden. Va? Och såna här saker då som hanterar registrering och sånt där. Så att man förlorar liksom ingenting där va? På att stoppa in en proxy egentligen, som jag ser det. I och för sig kan man göra det native, men det finns inte så många som gör det idag. Men det kommer säkert. Eller det är jag helt övertygad om. Ja, vi får prata vidare om. Absolut. Vi ska titta på. Ja. Tack. Okej, då är vi framme vid den sista blixttalaren. Och det är då att lyfta ytterligare ett ämne, tror jag. Och det är tjänster i nätet. Federationer är ganska unga företeelser, men det finns mer tjänster runt omkring. Nu ska jag se, har du en presentation här? Ja, behöver vi någonting där? Nej. Så lägg in det så ska jag prata. Tanken att, ja, ni vet med Safe Harbor och annat, att man börjar få uppskenet av att mer lokala tjänster kanske behövs trots allt. Och lite sådana tankar, Walter. Och sista talaren som står mellan oss att, så att säga, summera dagen. Vi ska inte gå hem direkt. Nej.
Det känns skönt. Innan jag pratar om det så skulle jag vilja säga någonting som jag insåg efter att ha lyssnat nu på Blixttalare, att vi har lite grann tappat bort från Svamids sida. Och det är arbetet med vårt tillitsramverk. Förra året talade vi om vårt arbete med AL1. Vi har efter det fått igenom ungefär 15 lärosäten som idag har gått igenom AL1-processen av storleksordning 40 lärosäten. Vi har också för beslut i nästa vecka våran AL2-profil, Level of Assurance 2, som vi tror också kommer att bli ett stort ett behov av, eftersom vi har förmånen att i vår sektor ha LADOC. Många här kommer ihåg LADOC när man studerade. Ja. Studieresultatsystem. Det kommer 2017 att bli ett molnbaserat system. Och lärosätena kommer att agera IDP mot det molnbaserade systemet. Och därigenom kommer det att finnas ett väldigt tydligt krav på att lärosätena behöver att kunna upprätthålla en säker identifiering på de individer som accessar informationen om sig själv och andra i LADOC. Det finns från och med, jag ska inte lova denna vecka, men från och med nästa vecka så kommer det ligga uppe på Svamids webbsida för den som vill titta på hur vi har arbetat vidare med det ramverket. Men det var en liten så, det tog av mina 7 minuter. Gemensamma infrastrukturtjänster var någonting som har bubblat av och till. För mig så, jag nämnde det tidigare, det här med att tekniken och affären är för mig olika saker. Jag har många gånger tänkt att det där vore väldigt bra att ha. Men jag hinner inte, jag har inte resurser, inte pengar. Det ligger inte så högt på min lista, men det skulle vara bra att lösa den där lilla problemet som gör lite ont. Och skapar vi nu tjänster som har federerad inloggning och vi gör den här interfederationen med varandra, då har vi öppnat upp för möjligheten att kunna dela tjänster med varandra på ett helt annat sätt än vad vi gjort tidigare. Tidigare har vi behövt skicka över användare mellan varandra, hålla det i synk, hålla det lite koll. Nu blir det mycket lättare. Så jag har ett par tankar, öppna förslag, öppen för diskussion. Vad har vi för behov? Vad finns det för någonting som vi gemensamt kan titta på? Det här är någonting som har använts väldigt mycket inom Svamid. Box.net, det är en Dropbox-liknande tjänst. Upphandlades innan Edward Snowden. Och har i Sverige väldigt stort upptag. Men det är lite men lagrats, informationen lagras i USA. I Danmark så har, och i Finland så har den här tjänsten lanserats efter Snowden och upptaget har varit mycket lägre i Danmark och Finland. Danmark har gått så långt att de tittar på att bygga en egen infrastrukturtjänst för att lagra data. Safe Harbor, som inte finns med längre. Vi har ett specialavtal med Box.net som i princip ersätter Safe Harbor, som inte refererar till det. Så idag är vi okej, men finns det behov av en tjänst, en filsynkroniseringstjänst som hanterar informationen och lagrar inom Sveriges gränser? Är det någonting som är efterfrågat? Jag har hört vissa lärosäten som har frågat om det. Jag vill minnas Karolinska institutet tittar på att bygga en egen lösning runt det här. Det är en väldigt enkel tjänst att dela på om vi kommer fram till att det här är någonting som vi är beredda att göra. Roland har varit inne på att prata om de verktyg som vi bygger med när det gäller olika typer av gateways. ADFS är någonting som många lärosäten, hur många här känner sig manade när man säger ADFS, vi behöver Office 365? Nej, 2 bara. Många lärosäten inom högskolesektorn kommer att använda sig av ADFS kopplat till Office 365. Jag kan säga att alla småkommuner som vi stöder på skolfederation, då det är ADFS som gäller. Kommunerna, många kommuner också. Frågan som vi har fått då är, varför behöver vi ha en IDP i form av en ADFS och en annan IDP i form av en shibboleth? Då tittar vi på om vi kan sätta upp någon typ av gateway
Då ska vi komma ihåg här att då kommer vi tillbaka till den bilden Leif hade med avseende på full mesh, federation, kontra någon typ av gateway, och då blir det ett supportansvar. Så att det är inte helt så jättebra lösning. Man får tänka lite grann på affärsmodellen när vi sätter upp det. Men det kommer. Det är någonting som vi avser att köra i pilot 2016 i januari. Finns det fler behov, fler intressenter av detta, så är det en öppen frågeställning. Mobila applikationer som Roland var inne på också, som jag vill minnas någon mer nämnde tidigare. Det vill säga sätta upp någon typ av OpenID Connect Gateway eller koppla in det i federationen. Testverktyg. Jag vågade inte riktigt skriva certifieringsverktyg här. Men någonting som vi ofta får frågeställningar runt är: hur gör jag för att verifiera att jag är compliant? Hur gör jag för att verifiera att det fungerar? Och idag har inte jag ett riktigt bra svar. Jag har inte ett bra svar jag kan säga till en tjänsteleverantör. Du gör dopp. Och så är det klart. Det är fortfarande väldigt mycket. Man behöver läsa in sig. Behöver förstå lite grann specifikationerna. Kör man Shibboleth så är det ganska enkelt, för då är det oftast lite grann ta nästa så är det klart. Men det här är ett område jag känner som vi har lite tomt. För någon som har en dator eller så kan man gå in och titta lite grann på vår entitetskategoritestare som också Roland har skrivit. Där vi hjälper lärosätten att verifiera hur man uppfyller entitetskategorin om man släpper rätt attribut. Utgående från en tjänsteleverantör. Den är uppsatt som att det är 10 stycken olika service providers som allihopa är taggade på olika kombinationer. Och sen så verifierar man bara att man får rätt attribut skickat till sig. Väldigt enkelt i teorin, men att faktiskt få ihop det. Vad kan vi bygga fler för sådana här typer av testverktyg? Vad finns det för behov? Både på IDP och på SP-sidan. Och en avslutande fråga som jag har också är: var delar vi information med varandra förutom här idag? Vad har vi för maillistor? Vad har vi för vad heter det, PHP-forum där vi kan gå in och hacka? Skriva frågor. Hur får vi in våra nya förmågor som kommer? Vi är inte alla så unga som Roland. Det finns äldre förmågor än Roland och det finns yngre förmågor. Och vi behöver också säkerställa att vi får ett uppflöde med nya människor. Att det kommer in nya krafter. Och hur säkerställer vi den dialogen? Så det är lite av mina frågor runt gemensamma infrastruktur. Om man nu ska kalla det här sista för en gemensam infrastruktur vet jag inte. Men det är mina frågor. Skulle man kunna säga så här, Walter? Jag vill minnas att Frank Zappa, den gamla musikern från 70-talet som gick bort tidigt tyvärr. Men han sa någon gång att ett riktigt land behöver ett öl, ett flygbolag, en atombomb. Men i dagens läge, hade han varit med oss nu, så hade han kanske sagt en lagringstjänst istället. Så att okej, nej men tankvärt frågan.